pratade här och berättade allt som hände utan ett papper. När hon var färdig så sa jag, det här var fantastiskt. Så därför hälsar jag dig först välkommen som har gjort så att vi är här idag, va. Och då kom vi på den här idén att vi skulle kalla hit Försäkringskassan och så skulle vi ta hit en sjukgymnast. Så jag ska presentera, välkommen Kristina Husmark. Alla vet vem hon är, va? Eller sett henne på TV i alla fall. Och sen har vi från Försäkringskassan, ska se här. Arbetsförmedlingen. Marie-Louise Lindblad. Ser alla Marie-Louise? Mm. Och sen har vi eventuellt som står här, Lena Jäkter. Lena, hjärtligt välkomna också. Och sen har vi då Pia Malkius, som många känner igen från reumatologen här i Lund. Som är arbetsterapeut, inte sjukgymnast. Sjukgymnast, jag träffar. Som är arbetsterapeut, ja, där är Pia. Känner henne de flesta, eller? Ja. Nej, ni som bor i Lund känner. Och så hade vi Kristinas syster längst ner. Välkommen hit. Och särskilt ni andra också givetvis välkomna. Jätteroligt att så många är här. Så då tänker vi börja med Kristina. Så du ska börja berätta nu. Få ta över här, varsågod. Tack så mycket. Tack så mycket för att jag får komma hit. Jag tycker det är väldigt spännande.